Heaven är hämtad från Garagelands debutplatta Last Exit to Garageland som släpptes i höstas. Någon gång i vår lär de komma till Sverige. Det är väldigt, väldigt rätt att dyrka Olle Ljungström för tillfället. Hans pinfärska platta, Det stora kalaset, får väldigt bra kritik så gott som överallt och alla talar om Olles stora genombrott. Även jag tycker givetvis att plattan är svinbra, till och med årets bästa svenska än så länge. Hur som helst, jag träffade herr Ljungström för några veckor sedan och vi pratade om allt från låtstölder till hans ständige vapendragare Heinz Liljedahl. Jag är så fruktansvärt trött på allt som handlar kring mitt mående och hur jag har levt och hur jag väljer att leva och sådär. Jag vet inte. Jag tänker inte på det så mycket. Men är det liksom en form av orättvis bild utav dig? Det känns som att det är så alla ska börja. Alla har någon form av tragisk bild av Olle Ljungström. De är bara avundsjuka, tror jag. Visst har den numera 36-årige Olle Ljungström sig själv att skylla i mångt och mycket. En allt för stor och offentlig spritkonsumtion sätter som bekant snabbt fart på skvallerpressen. Men han må ha gjort bort sig både en och två gånger. Olle Ljungström är ändå framförallt en karismatisk popstjärna. Ingen stor sångare, men med en osedvanlig känsla för både text och melodi. Att få veta hur man gör och hur det låter om man står nära och hur nära kan man gå. Kommer du ihåg din första låt? Ja. Vad hette den och vad var det? Berätta. Den hette... Jag kommer inte ihåg om jag gav den någon namn, men första raden gick Mickey Mouse is jumping from the Eiffel Tower. Det var... Jag vet faktiskt inte. Som du mår, än du bara hittar vän. Små druvor, än du bara kom i kläm. Mickey Mouse i all ära, men det var i Reperban som Olle Ljungström blev tonårsstjärna. Reperban släppte 4 fullängdsplattor mellan 1979 och 1983. Sen var glöden borta och bandet gick i graven. Och till många stora besvikelse. Någon återförening vill Olle inte vara med om. Aldrig mer. Alltså inte för att jag har inga svårigheter med någon. Det är inte så att vi är ovänner eller något sånt där. Men bandet ska ligga där det ligger, tycker jag. Jag tog farväl förvirrad. Av alla intriger, jag lät mig suddas ut i dem. Under de följande 10 åren efter Reperban var det dödstyst om Olle Ljungström. Och det är möjligt att han fortfarande bara varit en före detta popstjärna, om det inte varit för webbstrarna. Men det jag en gång känt finns alltid i mig. Jag tänkte uttaget inte på att hålla på med musik. Men det lät ju ganska skojigt och det var dessutom ganska smickrande. De hade smält ihop en låt med gamla repbandtexter, vilket jag hade svårt från början veta ifall det var liksom... Driver de med mig? Det var frågan om. Men det var, så var det inte, utan det var ju ganska... Det var ju faktiskt väldigt... Så kärleksfullt gjort kanske. Och då fick man väl, jag fick lite smak för det trots allt. Jag blev avundsjuk när jag såg dem spela så här live och så. Mm. Heinz satt hemma, hade en hemstudio, en liten 8-kanalare.
och hade, höll på att skriva låtar. Och han frågade om jag hade lust att sjunga, skriva text och sjunga på någon av de där låtarna. Och det var nog, jag vet inte, det var ungefär, han frågade, har du lust att göra just det här? Och sen så gick det så pass bra så det, kom, det blev en till. Och sen så tyckte vi att, vad fan, vi har ju 5 låtar, vi kan ju spela på Hultsfred. Finns det någonting som man kan, världens räddaste man? Finns det någonting som han kan, världens räddaste man? Världens räddaste man är för det första inte jag. Jag tror inte, jag menar om jag nu betraktar mig själv som världens räddaste man så är det väl i så fall ganska modigt att ställa sig. Men, så här, är det så här världens räddaste man saluför sig själv? Jag vet inte, jag tror inte det. Nej, utan det är Heinz faktiskt. Heinz har hisskräck, han är flygrädd, han lite lätt klaustrofobisk och han är en aning darrhänt. Som man bäddar får man ligga, man kan älska trots att världen är som den är. Man kan börja, man kan sluta, sluta världen. Olle Ljungström har aldrig gjort sig känd som någon stor sångare. Har du tagit åt dig mycket av den kritiken så? Ja, faktiskt. För jag tycker på något sätt att det är en sån här replik som skjuter lite grann bredvid målet. Jag har heller aldrig gått ut och låtsas att jag är Bono på något sätt. Det ligger liksom inte i... jag vet inte, Bob Dylan har väl fått höra det hela sitt liv. Så nu börjar det så sakteliga efter 35 år så tonas den där prylen ner. Men nej, jag är medveten om det, men jag tillhör inte heller inte, jag är inte musiker heller. Jag är någonting annat. Det är liksom en lägereldssångare möjligtvis. Spela upp en låt för dig. Finns det någon medveten grej? För det är nästan rätt av liksom. Eller har du lyssnat på låten? Jag ser inga likheter alls. Nej, det måste du göra. Gör du inte det? Jo, jag har ju skrivit den här tillsammans med Heinz. Och det är ju han som har skrivit musiken på. Och jag påpekade så att ja, den är ju rätt lik. Och så, nej, tyckte han. Och det vidhöll han. Och det var andra människor som kom. Och jag menar, de andra musikerna och producent och skivbolag och så, alla tyckte att fan, det känns som man har hört det här någonstans. Han vägrade att gå med på det. Och då tänkte jag att jag bestämmer mig för att vara på Heinz sida. Om jag lever än. Det är första gången jag erkänner det här då. Men vi höll ju stoiskt på så att nej, det är helt taget. Och det blir dumt i huvudet sådär. Men då tyckte både Hans och jag i tyst samförstånd att ska vi göra det så här så ska vi göra. Vi ska ju inte försöka låtsas att vi, så att säga. Utan arrangemanget är ju mer eller mindre identiskt till och med. Körerna är identiska liksom. Ja, så att det är ju ett totalt rip-off. Vad vi menar när vi säger att, vad vi menar när vi säger att, vad vi menar när vi säger. Vad vore Olle Ljungström som artist utan Heinz Liljedahl? Ledsen. Vi fungerar ju som en duo. Alltså, så att säga, förutom att jag tar all plats. Ja, precis. Det är inte Heinz som sitter här nu, förstår nej, du? Nej, han skulle inte få plats. Skulle han vilja det, tror du? Nej, jag vet att han inte skulle vilja. Jag vet att han är nöjd med att håva in pengar. Ja, bara håva in pengar i bakgrunden. Istället för att sitta här nu så
sitter han och äter en räkcocktail på någon av stadens värdshus. Olle Ljungström, det stora kalaset. Vad firar vi? Att vi närmar oss 2001. Sökt. Jag vet inte. Jag ser det snarare stora kalaset. I första hand så tycker jag att det är en ganska bra titel. Och sen så tycker jag att det är... Om man skulle skriva sina memoarer så skulle jag älska att ha det som titel. Jag skulle älska att ha det som titel på mina memoarer. Det sammanfattar, tycker du, ditt liv ganska bra att det varit ett stort kalas? Nej, det är snarare en önskedröm att det skulle vara. I viss mån kan det kanske stämma, men jo, jag tycker nog... Våra händer i nätta och familjen ser de som la grunden för att vi finns till. Cirkeln ska slutas, det har jag kvar. Ska enas i jorden, jag och min far. Harmonin mellan text och musik tycker jag funkar väldigt bra. Plus att jag skrivit det nästan i ett sånt här... Ska jag inte... överdriva liksom romantiken kring det, men det kändes som om pennan gick ner och liksom skrev den på realtid. Liksom. Jag skrev den ungefär på samma tid som det tar att lyssna på låten. Och det är ganska häftigt. Liksom, det har jag aldrig gjort med någonting annat. Du vilar huvudet mot min kudde. Din blick Det brukar heta att man mognat mellan plattorna. Klyschan brukar i alla fall säga det. På vad sätt har du mognat mellan från takt till det här? Jag har för det första kanske insett att jag är över 30 nu. Jag är inte tonåring och det märks för att jag orkar inte klättra lika högt upp i träden. Och kroppen gör ont mycket oftare än vad den gjorde tidigare. Och sen så det bästa... tycker jag nog är att man kanske... jag är inte lika rädd för att dansa bland folk på något sätt. Jag är inte lika skraj. Det är sånt som bara händer mig. Det är sånt som bara händer mig. Sånt som bara händer mig. Sånt som bara händer mig. Bra, Hans. Det är sånt som bara händer mig. Absolut bästa låten på Olle Ljungströms nya platta, Det stora kalaset. Nästa band hade en hit för sisådär 2 år sedan med låten Neighborhood. Nu är de tillbaka med en ny... My next guest is here to perform a